Fastigheter och vägar har svämmat över i Örebro län under natten. Välkomna till SVT Nyheter direkt. Ja, under lördagskvällen drog regn in över landet och i Örebro län har det på vissa ställen kommit uppåt 60 mm, vilket lett till att räddningstjänsten fått rycka ut på över 70 översvämningslarm och fler väntar. Och vi ska nu direkt till vår reporter på plats i Örebro, Rafael Cano Felix. Berätta, var är du någonstans och hur illa är det? Ja, hej. Jag står här vid Rynninge i Örebro. Vi är ett grannskap som har drabbats jättehårt av de här översvämningarna. Och nu är det så faktiskt att räddningstjänsten har kommit på plats och ska börja göra sitt arbete. Men först ska vi tala med två boenden här som har drabbats av det här. Berätta. Ja, jag har ju bott här nere i många, många år. Men så här mycket vatten har vi ju inte varit med om. Vi hade en översvämning i våras här och då konstaterade vi att vattnet kom in här bakom oss på något sätt. Men nu i veckan då var kommunen här och satt ut pumpar och vi trodde väl att det skulle klara sig. Men 53 mm har det kommit i natt. Och det är mycket här nere och det är många fastigheter här som det är kaos i som har översvämningar upp till en meter i källarna. Så att det här är inte roligt. Hur var känslan i morse när du vaknade och såg allt det här? Ja, det var en ren chock alltså. Jag tänkte, vad är det här? Jag tror inte mina ögon liksom. Det är när man vaknar och ser det här. Mm. Och sen när alla har vatten i källaren och vissa har inga pumpar för att åka och köpa pumpar på Biltema för att rädda sina källare. Så att, ja, det är inget roligt alls alltså. Ja, jag var ju ute här redan när klockan var 16:15 i morse och gick och tittade. Och då var det ju mycket vatten då. Men sen ökade det ju på här fram på middagen. Men jag tror det håller på att sjunker något nu. Så att det, ja, vi får hoppas att det sjunker. Men de här pumparna som är, vi skulle behöva ha mer pumpar som pumpar bättre. Det här är för små pumpar när det blir så här mycket vatten. Hur många tror ni har vatten i källaren skulle ni säga? Jag skulle nog säga 15, 16, jag vet inte. Det är ganska långt upp också. Så att jag kan, ja, mellan 10 till 20 säkert. Mm. Och ni har ju sett hur det ser ut i vissa av de här källarna. Ja. Kan ni förklara lite vad ni såg där nere? Ja, alltså ena källaren som hade en meter här, den hade ju grejer som flöt överallt i källaren. Så hade de en värmepump som man inte såg. Så den var ju överdränkt, en värmepump, och det kan inte vara så bra, så att det får de köpa en ny säkert. Mm. Och vad vill ni ska hända nu? Ja, att det ska sluta regna. Ja. Det är väl det första, och det har det ju gjort nu här medan vi har stått här. Och att inte får blåsa någon ostlig vind, utan att det håller sig på sydvästen, för då trycker det på lite grann. För det som behöver göras, det är ju faktiskt en rejäl muddring i Lillån så vattnet rinner ut. Men det går ju på ett högre plan, så det får man väl ta länsstyrelsen på eller vem som ska ge tillstånd till det för att man kan börja på gräva. Men ja. Jag tycker det är befogat och jag har sagt till vid flera tillfällen och det är ingen som lyssnar på en gammal gubbe. Det är upp till kommunen att de ska göra någonting nu, för det så här kan det ju inte vara. Men kommunen är ju inte här just nu och kan försvara sig. Men några som är här är Närkes brandkår. Och sist jag talade med räddningstjänsten så hade de över 100 fall. Och då skulle det ta nästan hela dagen, sa de, att få bukt med den här översvämningen. Tack så mycket för det, Rafael Cano Felix. På plats alltså i ett översvämningsdrabbat område i Örebro. Och nu ska vi se, nu ska vi faktiskt ha med oss vakthavande räddningschef för Region Bergslagen, Peter Backman, på telefon för att få reda på hur illa situationen är i Örebro, Peter. Ja, det är ju utan dess like på något sätt. Man har inte sett någonting liknande förut, kan jag säga. Det började ju runt 12-tiden och i natt där har ju regnat bra fram på morgonen, så uppskattningsvis har vi nog, jag tänker mig, haft mellan 150 och 200 larm på den här. Och det är utspritt över hela Örebro län. Det är inte bara Örebro som är drabbat, utan det är även de andra kommunerna. Ja, och jag skulle...
Jag skulle fråga då, hur förberedda var ni på att det skulle komma så här mycket regn under natten? Nej, vi var inte alls förberedda på att det skulle bli så här mycket, och det fanns ju inte i de prognoserna heller på det sättet, utan det har ju enligt uppskattning kommit mellan 50 och 60 mm, och det fanns ju inte i någon prognos som vi har tagit del av i varje fall. Men hur kommer det sig att det har blivit så här då, många översvämningar, och hur går det med att hantera dem? Ja. Ja, det mesta som vi har fått in, det har ju kommit via golvbrunnar, att det går via dagvatten och sen avloppsnätet, så att det trycker på underifrån in i fastigheter. Och jag är ingen expert på avloppsledningar, men jag kan tänka mig att det beror stort på att det finns mycket sammankopplat, kan jag tänka, med dagvatten och avloppsvatten som gör att det trycker på. Då blir det fullt i systemet, och då kan det inte svälja allt vatten som kommer. Och vad gör ni nu då? Vad ingår ert arbete för att hjälpa till med att avvärja de här översvämningarna? Ja, vi har i dagsläget ungefär, nu tycker jag hörde föregående där, att vi upplever också att vi är försiktigt positiva. Jag tycker att märker att vi får lite rapporter på också att det minskar i systemet vatten, så att vi är ändå lite positiva, men vi har en väntelista idag på runt 60 stycken adresser som vi inte hunnit besöka än. Så vi har att göra, helt enkelt. Har ni någon prognos då när vattnet ska börja sjunka undan? Nej, man kan tänka att det brukar inte ta sig jättelänge. Så det borde göra det under dagen, och sen får man fundera på vad det blir för långsiktiga konsekvenser. Jag kan tänka mig när allt vatten ska ner i bäckar, åar och sjöar. Man vill ha lite koll på också framåt vad det kan få för konsekvens. Men det är kanske någonting vi inte ser idag, utan det kommer förmodligen kanske imorgon och dagarna framåt. Men vi kommer i alla fall att hålla på hela dagen, är det ju minst, men med det jobbet vi har här, det är helt uteslutet. Det kommer det absolut att bli. Och vilka råd har du till boende som drabbats av översvämningar och som ännu inte har fått någon hjälp? Ja, det är ju bara att hålla ut och försöka rädda det som räddas kan, helt enkelt, och plocka upp de värdesakerna man har i källare på säker. Problemet är det är att skadan är ju förmodligen redan skedd. Så ja, det är bara att jobba på, helt enkelt. Ja, vi gör vad vi kan. Ni har att göra, det hör jag. Tack så mycket för det, Peter Backman, vakthavande räddningschef för Region Bergslagen alltså. Och det har ju varit översvämningar även på andra håll i landet. I Halmstad, Falkenberg, Varberg och Kungsbacka så har det kommit in larm om översvämningar i källare under natten. Och med i studion har jag vår meteorolog Nils Holmqvist. Ja, hur väntat var det att du skulle betala om översvämningar nu när Hans ändå har bedarrat? Jag tror man har underskattat just det här regnområdet. Nu har inte jag jobbat igår och slutet tidigt också i fredags. Jag har lite dålig koll på hur snacket har gått meteorologer emellan, dels här på SVT och dels på SMHI. Men jag tror att man talade om det igår kväll, att man eventuellt skulle gå ut med en regnvarning gällande det här. Men det var i så fall väldigt sent att man snackar om detta. Det är då vid 8-tiden ungefär, bara några timmar innan det verkligen kom in. Och jag tror inte att man gick ut med någon varning, tror man landade i det. Nej, vi hörde ju räddningschefledaren här som sa att de blev tagna på sängen av det här regn och vädret. Ja, och jag tror många meteorologer också blev tagna på sängen. Det är så kraftigt det var att det ändå kom 30, 40, 50 och på 60 mm på många platser runt om i Sydsverige. Och som du var inne på, allt från västkusten upp över Småland och sen upp över de centrala delarna av Svealand. Vi kanske kan kika på en radarsekvens som visar hur det här har rört sig. Så stora mängder kom in där igår kväll, och det mesta föll sent kvällen och natten till dagen, men även nu in över dagen. Så det är en rejäl blaffa som har dragit upp över landet. Fortsätter upp längs Norrlandskusten i försvagad form förvisso, men fortfarande ganska så kraftigt regnande. Och sen så kan det också ha varit så att meteorologer och kanske också hydrologer har missbedömt verkan av
av detta när det har regnat så mycket när Hans drog förbi, så att man kanske... Att marken är så mättad då, ja, redan? Ja, precis. Marken har varit väldigt, väldigt mättad. Och när det kommer med så kan man inte ta tillvara på det. Det är väl därför vi ser de här konsekvenserna också av det. Men just att man inte kan se då det här kraftiga regnet som kommer in över landet, vad beror det på? Ni brukar annars vara väldigt bra på att förutspå väder. Ja, det vet jag inte faktiskt. Som sagt, jag jobbade inte igår, slutade tidigt i fredags. Jag har lite dålig koll på vilken data man hade att basera det här på. Snacket egentligen gick mellan meteorologer. Men ibland så missar man helt enkelt. Man underskattar hur kraftigt det blir, och sen så underskattar man också kanske situationerna. Andra omständigheter, att det har varit så himla mycket regn. Och det kanske också... Det kan också vara så att hydrologiska modeller är ganska svårt att ta hand om två regnområden som kommer ganska tätt in på varandra och ger mycket regn. Det vet jag inte, men det kan ju vara sådana förklaringar också. Mm. Och om vi tittar lite då på hur det ser ut nu framöver, hur ser översvämningsriskerna ut? Har vi koll på det? Ja, jag har lite snabbt hafsat ihop en karta här. Den här visar inte detaljer utan mer de övergripande flödesvarningar i de här områdena. I synnerhet då i detta område som sträcker sig över Svealand och södra Norrland så finns det också orangea och röda varningar. Mm. Så lokalt så är det ju ännu större översvämningsrisk och ännu kraftigare flöden som kanske återkommer var 50:e år. Mm. Så det är rätt så illa på flera områden. Och, så även om Hans är över så är det inte slut på de här översvämningarna alltså? Nej, det är inget riktigt... Vi har ju ändå lite stabila väder i sikte. Mm. Mot slutet av veckan så ser det ändå ut som det ska kunna växa in något form av högtryck. Men för att citera en annan meteorolog, så varenda gång våra vädermodeller har hintat om att väderläget ska stabiliseras och det kan bli lite mer sommarlikt och torrt väder som många efterfrågar, inte minst de som har semester, men ja, lantbrukare och alla andra, så har det hela tiden, det är bara skjutits på framtiden, det här stabila vädret. Och hintat om det i våra vädermodeller och sen så har det skjutits på det. Men det bästa budet är väl att det kommer lite stabila väder framöver. Mm. Vi kan kika på den här kartan också kanske, som visar nederbördsmängder längs under dagen här mellan 8 och 20. Och det är ju rätt så stora mängder lokalt, så kommer det också bli problem längs kanske kustlandskapen i Norrland, kan man tänka sig, i synnerhet de södra delarna där det har kommit mycket regn. Och blickar man längre framåt så ser vi att det här försvinner förvisso, men sen så är det något nytt som laddas upp bortåt tisdag onsdag, och det är precis i skarven mellan en lite kortare modell och en längre, så det är svårt att veta. Det ser lite konstigt ut på bilderna där, kanske man kan tycka att det hoppar lite märkligt och så, det är på grund av att vi gräver en grövre modell. Men i samband med den så kan det också bli större mängder att tisdag onsdag som sagt. Men därefter så är ju tendensen att det blir mer högtrycksbetonat väder, eller i alla fall mindre lågtrycksbetonat väder. Den där solen som vi har längtat efter så länge nu. Var är den, Nils? Ja, det undrar jag också. Det har varit ett väldigt konstigt väder den här sommaren, får man ju säga. Att det har varit så himla torrt. Maj, juni och sen juli. Väldigt, väldigt mycket regn in i en bra bit in. Nu är vi i mitten av augusti och det har bara fortsatt. Och det är nästan... När snackar vi om lågtryck som får namn mitt i sommaren, som vi har haft nu, det här ovärdet Hans. Mm. Dessutom så kan det också vara ett av de allra lägsta lufttrycken som vi har haft under augusti månad, som vi någonsin har uppmätt när Hans drog in. Så det är ju exceptionellt. Tack så mycket, Nils Holmqvist. Ja, vädret fortsätter alltså att jäcka landet. Fortsätt att följa uppdateringarna om översvämningsrisker och väderprognoser på svt.se. Nu säger jag tack så mycket för att ni har tittat.